Ditt förbaskade åbäke. Du ska bumma. Ja, var Dag Otto Flink här. Kungliga svenska postverket. Ja, det är ett riktigt bra åbäke detta. Ja, när den bummar. Nu gör den inte det. Den slutade alldeles nyss. Innan uppförbacken. Ja, det är antagligen någonting här, kanske med bensolaget som inte är, eller kan det vara här inne i själva den bödorsten här, det är en hatt som ska vara också. Och aj, smärtan. Ja, nej, men det får jag titta på sen. Ja. I vilket fall som helst så är det mycket oligt att ni tittar åt detta hållet. Ja, nej eller du, det vet jag ju inte, för jag är ju på denna sidan. Ja, och ni är ju på andra sidan, och på andra sidan ser man ju bättre än, eller hur, alltså det är väldigt olika. Det är nog något elektrokemiskt med sladdar och sånt. Men det kan jag förklara en annan dag. Annan dag jul eller? Ja, i vilket fall som helst så är det bara om man är glad och man är förnöjd och man är hygglig mot sina medmänniskor och hjälper till där man kan. Och det hjälper till, det kan jag ju nu eftersom den inte bummar. Jag brukar hjälpa till här. Christer, han är på semester, så att då brukar jag hjälpa honom. Ja, så det är jag. Nu var den färdig till exempel. Ja, semester det har ju inte jag. Jo, förresten någon lite. Jag brukar ta semester varje dag faktiskt. Eller som min morfar brukar säga. Att förgyll din vardag, lita inte på semestern. Kan du ha ledigt en dag? Hur skulle det se ut? Då skulle folk inte få sin post i tid. Det blir ingen skillnad mot idag. Det var ett bev. Va? Det var ett bev. Som Josef och Negon talade om att han inte hade fått. Ja. Du har inte fått något bev som inte du ska ha? Nej, jag har inte fått något brev. Vad sa du? Jag har inte fått något brev. Har inte du fått något brev heller? Det var inte bara detta. Får jag min tidning? Stopp, vi upp för backarna när vinden blåser emot. Kan jag inte ta vilken tidning som helst? Jag har ju skrivit ditt namn på din. Vadå för? Det står la samma i alla hans nyheter. Vadå samma? Det är la klart som en stjärnhimmel att det står samma i alla. Får jag en tidning bara? Står det samma? Här har jag stigit upp i hjortan och skrivit på alla tidningarna vem som ska ha den. Och så står det samma i dem. Varför har du inte sagt det? De trodde att någon var så dum så han kunde tro något annat. Ja, men det kan det vara så dum. Det vet man aldrig. Kan man någon som är jättedum? Ja. Jaha, så det står samma i dem. Ja. Varför står det bara om folk som är döda? Man kan inte stå tvärtom. Vadå menar du? Jag menar bara att det blir en väldigt tjock tidning om någon varje dag ska skriva om alla som levde. Nu var du lite rolig idag, Otto. Tror det? Ja. Han har inte en ölhalva som han inte håller på. Nej. Men du kan få ett plommon. Nej,
Nej, det är inte matas den. Dagotto. Tycker du inte om blommor? Det vet han att jag gör. Det är min mage som inte tycker om dem. Jo, jag vet det, men ta ett, vet jag. Ja, litet då. Det lilla. Och så sött och gott det är! Dagotto. Ett till. Nej. Ja. Att jag har två så kanske jag blir gift. Ja, då undrar jag. Och som gäller att köta goda. Det är... Nej. Plikten kallar. Upptaget. Upptaget. Nej, Dagotto. Sätt inte på mina marker. Vänta tills du kommer till Valdemars. Det hinner jag aldrig. Hallå? God middag, Dagotto. Oj, Jesus. Här står jag med en bäda i skrevet. Jag har mina damer, ja. Jag har ju stått i till med livet och kärleken. Det vet väl Dagotto som läser alla våra hemliga kärleksbrev? Skulle jag? Ja, kanske det. Ja, vad ska du på andras brev att göra? Hej, bebe. Hej, hjärtan, vad jag vet ut. Hallå, puddingen. Jag säger det att jag har en postmästare som har gett mig en postaunda. Ja, så hade jag inte haft kommunens karta. Ja, vad har jag den till? Titta här. En gitarr. Kanske du undrar om jag kan spela gitarr? Det vet jag inte, jag har inte provat. Man har något sånt här man håller så. Ja, men säg inte jag kan detta med! Jag är ju bara fabulös! Ja, det är mycket man måste kunna och hinna med när man är bebär. Posta undan till exempel. Minimani. Först är det Östergatan, sen till Södergatan och så Norrtusgatan. En vända upp till Falkagården, ner till Tullgren och så Ljungsberg. Sen blir det Battensväg och Hattigens Allelortsgatan, Igeldansvägen. Och så till Ågatan vid Gand och där tar jag mig nog en pilsner. Eller två. Stund om tio. Sen till Skea och Moab, Västra Gärdet och Toab. Toop! Lägg fadern inte i Falkenberg. Nu har han lurat mig igen där han postar. Blir galen, han sitter i studenten. Ja, stund samma. Sen har jag klarat halva udden. Och då är dags för lilla hutten. Vill du kunna göra mig en tjänst, tror du? Absolut, posten är alltid edo. Ja, vad bra. Kan du lämna detta till min bror? Varför gör du inte själv? Det är ju knappt 4 meter. Jag vill inte att han ska veta varifrån det kommer. Har du förstått? Om jag har förstått? Nej. Vidigen, sa han. Nej, men det är ju inte fankyrt. Det går ju sorteringen aldrig med på. Nej, men... Dagotto. Det viktigaste är att han tror att det kommer med posten. Ja, men det gör det ju. Precis. Om jag tar det. Just det. Har du inte tänkt på det? Yes, box all light, som tysken säger. Dagotto. Inte ett ord till någon om det här. My legs are sealed. Och Kungliga Svenska Postverket ber att få ekommendera sig. Ja, vad roligt. Där får jag skriva upp på en lapp och slänga någonstans. Ja. Om inte jag hade varit bebärare, som jag är och som, ja, kan säga
är väldigt skicklig på. Då hade jag nog velat ha en cirkus. Ja, en sån stort tält med akrobat och djur. Ja, fast inte såna farliga djur som tiga och sånt, för det blir lite, det tycker jag inte är. Kurser är jag inte ädd för. Man skulle kunna ha en kursecirkus. Ja. Tänk sådana kurseklowner med öd näsa och stora skor och så amlar de ett ner tårta och så. Det hade varit roligt. Fast i tapetsen ska man inte ha kurser. Nej, för de kan halka på klövarna och så får man en kossa i ögat. Det vill man inte ha. Nej, det går inte, det går inte. Ja, men undrar om inte jag har en liten kursedikt. Helt osökt i väskan. Förberett här ju. Ska vi se. Kossan står i hagen. Hon har fyra magar i magen. Då är nog goda år dya. Om hon har gas i alla fyra. Den var bra, den har jag inte på själv. Nej, nu måste vi faktiskt laga den här mopeden en gång för alla. Här kommer Valdemar med sin kvinna. Det är inte Valdemars den. Det är Dag Ottos. Den har jag pillat på hela eftermiddag. Tuvid! Hej du! Ja, så du är då spatsonerad? Ja. Ja, nej! Uben håller på att blåsa åt dig. Ja, du kan gå hem för vi har ångat oss. Åh nej! Har jag gått hit helt unödvändig? Unödvändig? Hallå Tuvid! Ja, hej Ronny! Ruben! Ja, Ruben, nej, ja. Vi har inte bra att stå detta. Vi kör där runt. Jaha, då kanske det blir lite striptease. Striptease? Ja, men du. Jag tror inte du någonsin fått någon styvelse. Styvelse? Vad betyder det? Känner att du inte vet vad det är siden du har med sex att göra. Ja. Du, Dag Otto. Ja. Du har väl aldrig pult. Pult? Jag vet inte. Kära budparet. Edan de gamla grekerna gifte sig och höll på. Nu är det dags för er två. Puss och kram och gattis. Ja. Ja, du har i alla fall ett gott hjärta. Oh, det är det enda som fungerar på det. Vad är det för brev? Ja, visst ja. Valdemar, vad kan han vilja mig? Utifall du har samma känslor för mig som jag har för dig som möt mig här på gården med en blomma i knapphålet. Hälsningar, du vet vem. Nämen Valdemar! Inte visste jag att han var så glad i mig, den lilla bubbe. Nej, så kan det inte vara. Men vem är det då? Om det var Valdemar som kom att bli hans dotter. Det är hans dotter, det gudomliga lilla stycket. Ja. Ni ser, hon förälskade mig, det står här i brevet. Vad har du för brev? Ja, det står att hon och jag och en blomma i något hål. Är det du, din förhärdade postkörare som är ute efter min Matilda? Matilda? Nej, det är Valdemars dotter som har... Hur har du fått tag i detta brevet? Ja, Matilda. Ja, hon hade fått ut av Valdemar. Ja. Det är jag som har skrivit brevet. Du? Ja, men Nils... Varför vill du att det var jag? Du är ju dummare än vad du är! Att inte du skaffar dig en kvinna. Fundtimme? Mm. Det borskar inte. Men du är väl 53 år? Ja, i juni.
Ja, Dagotto. Jag har nog spott att du brukar fria lite hos skomakar, Britta. Skomakar, ja, Britta. Oh, nej, inte den stora. Hon har fått ihop det med Fritjof. Fritjof, vad är han mot dig, Dagotto? Fritjof bredar du väl när du vill. Han bedar jag på tisdag. Ja, Bitta, hon kokar ju gott kaffe, det gör hon. Ja. Men hon har så stor kopp. Men Rakel kokar gott kaffe. Ni två skulle passa ihop. Va? Eftersom jag har lite med saken att göra så kan jag säga att jag tror att jag passar. Se där, ja! Nej, jag menar att jag passar. Jag lägger mig. Tudde? Nej! Nej, nej, sicka tokön att urbytta. Jag menar, jag vill inte. Nu får du klara resten själv, Dagotto. Ge inte upp. Win, win! Hon har fin liten kopp. Hur gammal är hon? 20. 5. 27. Jag är 50-10. 50-10? Är du 77? Nej. 50-10. 127. Ja, jag har ju pinkat lite dåligt. Det är konstigt när du har satt potta på huvudet. Jag skriver lite veko till fröken Malin. Jag längtar till dig, min egen Amalia. Fast blickarna dina är heta och farliga. Och får jag en slät, helt säkert jag vet. Imma sådär. Att jag blev en av de himmelsaliga. Din egen dag gått och bibär. Matcha det du föding. Ja, nu kan vi se här. Så. Och så. Ingen akibajsa, eh? Blir det fan inget kort heller. Jaha. Är du framme nu igen, din eländige trapprännare? Tägen vinner. Ja, ja. Det är bara det att idag har jag inte skrivit något kort. Inget kort? Nej. Man kan väl skriva själv. Jaha, jaha. Ja, då har du väl tagit hutten också, din rackare? Nej, det var ingen. Jag trodde det var du som hade en för en gångs skull. Tänk om hon strejkar. Strejka? Vad gör vi då? Vi strejkar tillbaka. Va? Kom så går vi upp på hörtningen och tar en icke-akibajsa, du och jag. Bra idé, Dagotto, bra. Men du, kom nu ihåg en sak. Malin är min, förstått? Absolut. Lika mycket som hon är min. Nej, men visst. Du har fått en ny rumskompis. Gunhild. Ska jag bo ihop med Gunhild? Det var roligt. Hon mjuknar snart. Mjuknar snart? Hon vill ju redan bo ihop med mig. Nej, Dagotto, nej! Hon vill bo ensam, men det är vi som ska bo ihop. Det var inte så roligt. Nej. Frukast, Norgos? Ja, du får fråga henne själv. Ni äter på Roma. Vi bor inte ihop. Okej. Vi bor i ett. Och ho i ett annat. Bor i ett. Nej, det jag inte. Tar detta. Tack, Dagotto. Tack. Alltså, Uben och jag, vi ligger med varandra. Nej, men, chef, det är Malin. Nej, men titta. Är det här hon sitter?
Jag undrade just var hon tog vägen. Ja, så Dag Otto han såg att jag gick ut och... Oh, var ska mina blickar vara om inte hos fröken Malin? Din hö är som doftande liljo. Dina ögon som stjärnor i vinternatten. Och ett liv med dig blir som en dans på Oso. Dag Otto. Ja. Har du skrivit den till mig alldeles själv? Snudd på. Poesi, det är mitt liv, vet du. Tog det? Ja, det... Ja, och när vi två blir ett. Mm. Då ska jag läsa vers för henne vår eviga kväll. Min lilla get news. Jaha. Är du framme nu igen, din förbannade pappersutdelare? Du, om inte du låter min Malin vara i fred, va? Så ska jag vika ihop den och skicka med dig till Tjotahejti som ett... Gruppkorsband! Gruppkorsband! Ja. Som om jag skulle vara puv utan värde! Ja! Passar du dig, potatismosgrispolis? Potatismosgrispolis? Ska du ta då att han, säger det, va? Nej, det gör du inte! Kom igen då, kom an då! Det gör du inte! Ja! B-post! B-post! Ska du ta att han säger det? Ja, men vad bra. Då får vi lite underhåll, lite kaffet. Oh. Vad bråkar ni upp? Nej, men de slåss om mig, begriper du. Men som binnigarna är med bägge två. Ja, ja. Men då får vi göra detta till en regelrätt rond och gubbar. Ja. Men ni ska veta en sak. Att den som förlorar, den vinner inte. Ja. Albin, du får bli tidtagare eftersom du har blivit ingenjör. Ja. Absolut. Ja. Det är bra. Så här, vi ser här. Klockan. Jo, nej, det har jag. Jag räknar ner. 3, 2, 1... Det var en kort ort. Nej. Det är Parisan. Ni får fortsätta bakom huset. Ja, jag slår inte sönder Finboa. Jaha, ja, här står ni och väntar. Ni fick allihopa så nyfiket. Vem har vunnit? Vem har vunnit? Nu undrar vi. Kom, kom, kom. Spännande. Det var ju förskräckligt så de ser ut. Vem vann? Karlsson förstås. Poliser är med ett liv, vet du. Tekniskt och aldrig kattronen. Då tog jag Dag Otto tillbaka polisgris. Ja, men inte fläskläpp. Ja, då gott folk. Är det dags för första gången på länge att duka långbord här på gården. Och fira Maj-Britt och Albins förlovning. Ska ni förlova er? Ja. Det ska vi med. Ja, va? Ja. För förlovning är mitt liv, vet du. När man söker stunden så jag glömma. Är det skönt och vaken, gå och dumma. Glömma att lyckan flugit har sin kurs. Och att du ej fick min öda urs. Just nu idag så köpte jag, vad köpte jag? En liten os i en blomsteraffär. En os öd som blod, så att du förstod att det är dig som jag håller kär. När jag som vanligt inte dig och på bio bjöd dig ut, så svarade du helt enkelt nej, nu får det vara slut. Du sa, jag ska vara hemma ikväll och lägga mig tidigt och sova. Inget mer nu snällt, ja. Och det måste jag ju lova. Men inget kunde hindra mig, jag måste ut ikväll. På stan jag det tills jag såg dig med en gabb i en bil av senaste modell. Bilens lakten glänste, komen blixta i dess nos. När jag stod där stum och tänkte, hur enkel är min lilla os? När man söker stunden så jag glömma. Är det skönt att vaken gå och dumma? Glömma att lyckan flyget har sin kurs och att du
ej fick min öda us. Just nu idag så köpte jag en liten us i en blomsteraffär. En us öd som blod, så att du förstod att det är dig som jag håller kär. När jag ändå vandrar olyckligt kär och nervös, är det väl ingen som klandrar om osen ges till en annan tös. Jag blir inte, jag är ledsen på detta. Attans grabb med sin komade bilnos. Inte trevligt alls att jag inte spukar klist i hans avgås. För just nu idag så köpte jag en liten os i en blomsteraffär. En os öd som blod, så att du förstod att det är dig som jag håller kär. Det säger jag mig en gång att den typen av töse ska icke ha några blommor av mig. Inget gottis. Det är bara kartor och grejer här, förstår ni. Men det här är alltså Kisters vikarie. Oj. Ha. Det är med konstig pickan. Han är inte alls min typ. Alldeles tyst och stel och... Buh! Se. Ja, här inne finns allting som behövs för att laga min moped, min motorcykel och andra bilar och sånt också. Och äsbåtar kan man... På tal om båtar. Jag har funderat det här med fiskarna. Alltså hajar och rovis och sånt. De säger ju att de andas under vattnet. Går inte. Jag har provat. Fy fasen vad jag hostade. En annan sak jag har funderat över. Det är att det är tur att inte ägna uppåt. Ska man bli alldeles blöt i skrevet. Och tänk så dumma paraplyer när det sett ut. Ingenting. Hej, nu tror jag att vi får hämta ett verktyg så att vi får se till så att vi har lagat hela. Det finns människor som inte rår för att de är dumma. Tror du? Ja. Och så säger jag skål, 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 skål. Hojsan hoppsan, skål. Och en man i statens tjänst lurar man inte ostraffat. Och därmed bastu. Där fick jag en sån fes kalsongerna i tase. Man kan väl inte kontrollera att något som finns, finns om det inte finns. Begriper ju minsta barn, umpa. Har inte jag sett dig förut någon gång? Ja, jag har ju levat ett tag. Dagoto, är du säker på att det var en främmande kvinna på gården? Jag såg ju henne själv. Tror du jag är dum eller? Är det en kuggfråga? Så, hur såg hon ut? Hon hade bust. I ansiktet? Nej, de satt länge ner. Du köper ett hotell som egentligen borde rivas. Nej, detta hotellet behöver inte rivas. Jag hamlar snart ihop av sig själv. Vi stod här och pratade om att vi kanske skulle skaffa barn, men jag tror inte vi behöver det. Nej. Vi har ju dig, Dagoto. Tudé? Den verkar lite spinkig. Lite fötenaktig faktiskt. Passar inte till min maskulina utstrålning. Ja. Ja, det finns faktiskt många, många som tycker att jag är till förväxling lik Arnold Schwarzenegger. Så det är så. Titta här.
Är inte det en ban? Jo. Ja, Jesus. Då vi se. Jaha, titta där. Ja, titta där. Ja, ja, ska vi se om inte kan... Säg inte jag kan detta med. Gott och flink. Vad får jag allt ifrån? Ja, ni ska veta det att det är mycket som jag har samlat. Oj, oj, oj. Det är mycket som ska in här och lägga sig i olika fack under här båtmussan. Olika sorter som man ska veta och sånt. Och det ska jag tala om. Det ska jag ta. Här inne. Här finns det gott om plats. Buh! Helt omusikalisk. Jaha, så alltså ni ska sälja gården? Ja, men... Ha, då blir det auktion, ja. Japp. Ha, då... Vem ska auktionera? Jag får försöka få tag i någon. Det är bara synd att de är så förgjorda att dyra. Det kan jag göra. Jag går på alla auktioner. Jag vet precis hur man gör. Det klarar du aldrig. Det klarar jag. Så sant som grisen är svart. Ja, kanske. Grisen är lite svart. Jo, när den är smutsig. Ja, den kanske är bun. Jag vet inte. Men detta ordnar jag. Men det kan nog vara värt någon liten krona. Jädra sköt om pengar. Ja, men jag vet att den som auktionerar, han får 5% av köpesumman. 5%? Aldrig på 10. Man har en liten krona. Ja, du får hålla 1% av din ockrare. Men på ett villkor. Det är att du ska gå ut i bygden och tala om att du har hört att det finns guld på mina marker för att bygga gården värd mer. Ni kik. Är det inte dumt att sälja då? Smaka på den då. Gå nu till de rike gubbe här i bygden och tala om att de hetat guld på mina marker. Jag måste iväg till åker. Jaha. Jag hörde att idiotförbannade dumhövsnötet Nis-Erik ska sälja gården här. Riktigt. Jaså. Jag har talat med de rike gubbarna. De kommer hit efter husförhöret. Husförhöret? Hos Josef en egon. Jaha, du. Denna gården blir icke billig. Jag har spitt ut att det finns guld i marken. Då blir gubbarna intresserade. Guld? Jaha, du, guld, säger du, ja. Sånt där gult. Ja, de hade nog inte blivit så intresserade om det varit så att gården stått på sankmark. Var just Josef de var, sa du? Det var just Josef, det var just det. Ja, till exempel. Ja, ja, du så. Har du inte hunnit ordna hit några spekulanter heller, kan jag tro? Jo då, de kommer efter husförhuvudet. Och det är när som helst. Va? Kommer de när som helst? Kommer de när som helst? Ja, men då får vi skynda oss. Får vi skynda oss, ja. Vi måste ha en klubba. Klubba måste jag ha. Du får ta hammen. Hammen kan jag ta. Bra. Sen måste du ha någonting att stå på. Stå på, ja. Du kan stå på bord. Bord står jag på, ja. Det håller. Det blir bra. Vad gör du? Jag skynda oss. Stopp! Där Otto. Sälj denne till mig. Nis-Erik? Japp. Är inte denna edan din? Varför tar jag hjälp av honom? Begriper du inte? Det är bara för att vi ska träna. Jaha. Vad gör du nu? Träna. Sälj den nu. Hallå damen! Vad får jag för kukan?
det är en fin kuka. Får jag en krona för kukan? En krona för kuk? Du är riktigt rolig där, Otto. Men misslyckas du med detta så gäller jag det. Nu måste jag ha en stor bunke och ha pengar i. Och när börjar auktionen då? När de kommer, till exempel. Så du säger det, ja. Jo, det var så sant. Ja. Jag råkade stöta ihop med de spekulanter där bort i kröken och de lät hälsa att de kommer inte. När de kommer inte. Nej, det var visst så att de hade hört något rykte om att gården här står på sankmark. Ja, och då är det ju inte mycket värd. Vad säger du? Kommer de inte? Nej. Och då blir ju Nils Ek osenasande. Ja, och du gäld. Och det är inte gott. Nej, vi måste ha spekulant. Det måste vi ha. Ska vi, du får vara. Es på dig. Titta, du var inte deslig. Alltså, titta. Så kvar. Du klarar väl en liten esning. Ja, så får du stå med så. Så ska ni stå och härma varandra där så blir det bra. För det var spekulant. Åh, oh, Jesus. Nej, Nils Erik, vad ska du med den till? Den ska jag alla pengar. Nu har de kommit. Vad är det för några? De känner jag inte igen. De är ika som tolv. Det ser inte så ut. Denna ska inte säljas i alla fall. Ja, vi sätter igång. Ja, då ska vi sälja Nils Eks gård. Ja. Får ett bud, får jag en krona? Nej, fan. Börja på 130 000. 130 000. Högre. 131 000. Nej. Ropa högre. Det var de som ska ropa. De hör ju inte vad du säger. 130 000. Och så tissar priserna nu. Nu, Ingrid. Jag bjuder 130 000. 130 000. 130 000 först. Stopp! Stopp! Du får inte bjuda på min gård. Och så röka inte här så att det är rökfritt. Vad bjuder inte för? Här är nästan hur med skog som helst. Skog som helst. Det är en gård. Ribbra på skjulet. Ribbra. Vad har vi mer här på gården? Ökfritt. Vi har rökfritt. Nej, vad fan. Jag bjuder som sagt 130 000. 130 000 först. 131 000. Nu ser vi. Slå dig för fan. 131 000 först. Andra. 133. 133 första. Andra. 1 miljon. Ha. Då var Nils Eks gård såld för 1 miljon kronor till Nils Erik. Grattis Nils Erik, du har köpt din egen gård. Auktion är slut. Ja, det var en rolig auktion detta, Nils Erik. Du, det här borde vi göra oftare tycker jag. Ja, så var det ersättningen. 1% på 1 miljon. Det blir... ingenting. Åh, ni ser inte lura Dag Otto. Jag vet nu att 1% på 1 miljon, det blir... 1 krona. Just det. Ett ska vara ett! Musik! Äntligen! Stopp! Har jag inte sagt att du inte får komma in här? Ho-ho! Stopp! Har jag inte ävenledes sagt att du inte får sätta din umma illaluktande svettiga fot mer på den här gången? Jo. Stopp! Och vad tror du det betyder? Vad tror du? Ja,
att du inte får komma in här. Today. Hedan efter är du inte närmare mig än 5 meter. Du lägger posten i brevlådan där, förstått? 5 meter, ja. Har ni uppfattat 5 meter? Nej, men stopp! Nu glömde du lägga i posten. Hej. Jo, det gjorde du, Dagot. Det är inga brev idag. Inga brev, men det måste det vara. Tänk efter nu noga, Dagoto. Var det inga brev? Ja, måste jag fundera. Det var 2 brev till Josef och Negon. 1 till Ida på näset. Till mig. Är de till dig? Kan du titta efter om det är några brev till mig? Jag så brev till dig. Ja. Ja, kan jag väl? Ja. Okej. I postaväskan naturligtvis. Ja. T4, du står alldeles för nöjd. Nej, vad fan? Har du slarvat bort min postanvisning? Vad är för postanvisning? Ja, det måste vara en postanvisning. Det är den 28 idag. Va? Det är ju den 28 idag. Tänk vad tiden går. Tänk nu efter noga, vad god. Jag fick ju en den 28 förra månaden. Nils-Erik, då har du Edan fått den. Nils-Erik! Räkenskapsböckerna. Rakel vill gå igenom dem. Vad brukar man ha räkenskapsböckerna? I jordkällan. Just det. Nils-Erik? Du, där finns en liten skvätt kaffe till en törstig... Jag har ju sagt att du inte får vara här, förstått? Ja, men tror du det finns en liten skvätt... Toto! Har ni ställt kaffe där bort? Nej, men Toto, nu har jag inte fått min tidning. Ja, men Nils-Erik, du har inte fått din tidning. Nej. Här! Det var den, ja! Det fungerar. Vad är det för brev? Nils-Erik? Adjö! Ja. Nils-Erik? Nils-Erik! Varför är du så irriterad? Bara för att du alltid lägger dig och för att det alltid går likadant åt skogen. Nils-Erik? Mm. Det gör det. Kom till Byggas restaurang. Där får man sig en bit och en öl eller två. Där kan man sjunka ner alldeles ensam i en båt. Satt en dag och tänkte på livet och det där. Funderade i allsjöns ok på vad dess mening är. Att människan ska jäkta och springa runt omkring, då det ändå inte betyder någonting. Kom till Bittas Estuang. Kom till Bittas Estuang. Där får man sig en bit och en öl. Där kan man funka ner alldeles ensam i en bo. Gick jag ner runt hörnet till Bittas Estuang. Så hej hoppsan min sköna, där hon tippade fram. Beställde in en öl och en macka special. Satt där och njöt och kände mig så svag. Kom till Bittas Estuang. Kom till Bittas Estuang. Där får man sig en bit och en öl eller två. Där kan man funka ner alldeles ensam i en bo. Säga Bitta, ge mig en öl till. Kom här och sätt dig och ge mig lite tid. Ge mig lite värme, ja all den som du har. Du kanske världen vinner om bara några dagar. Kom till Bittas Estuang. Kom till Bittas Estuang. Där får man sig en bit och en öl eller två. Där kan man sjunka ner alldeles ensam i en
Kom, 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 kom till Bittas restaurang. Kom, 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 kom till Bittas restaurang. Där får man sig en bit och en öl eller två. Där kan man sjunka ner alldeles ensam i en vå. Där kan man sjunka ner alldeles ensam i en vå. Hon har inte en ölhalva som... Är han töst? Matilda, hon kan läsa folk. Nils-Erik? Nils-Erik? Ja? Har vi någon pilsner i jordkällan? Kan det hända, hur så? Ja, Dag Otto är törstig. Då är de slut! Du ska inte bry dig om vad far säger. Jesus. Nej, för nu är det jag som är herre i huset. Jaha. Nej. Men om du är det... Det kan du ge det på att jag är. Då kanske du kan bjuda Otto på en pilsner. Nu är det bara gården, jag har köpt inte pilsnern. Då har du gjort en dålig affär. En god utan pilsner, det är som en grisabil utan fläsk. Dulla klart, Dag Otto ska ha en pilsner. Var har vi dem nu då? De har vi stuböet. Just det, ja, där har vi dem. Nu ska jag ha oss en pilsner, Dag Otto. Vi behöver någonting att stå på. Yes. Här ligger en tidning. En tidning, den kan man inte stå på. Jojemen. Stadigt och bra. Dag Otto, då når vi ju inte. Vad då? Till Offset. Ja, så ska vi göra. Nej, då går det inte med en tidning. Nej. Då får vi... Oh, Lennart! Ja. Vi kan ta bänken. Bra, Dag Otto. Det kommer jag ha mönötta av i framtiden. Nej, du, Dag Otto, här finns ingen pilsner. Inte i ännan. I ut. Här är han, ser du. Det är hela supöet. Dag Otto, jag har fastnat. Fastnat? Ja, jag vet, men jag ska nog få upp en. Sådär, ja. Lennart, ja, jag behöver hjälp att ta ner taklampa. Taklampa? Sitter högst upp. Vad gör du, Lennart? Jag rengör i stuprännan. Det har fastnat någonting här. Det är din hand! Jaså, min sand Dag Otto har börjat med flaskpost. Det var roligt! Ja, det var inte så roligt. Dag Otto älskar inte Åkel. Hjälp mig ner, Dag Otto. Hjälp mig ner. Nu så. Nu börjar det likna någonting. Detta är mer Dag Otto. Kraftfullt och maskulint. Och... Ja, just det. Det måste jag berätta. Här ska ni få se, förstår ni. Ja, alltså ni vet ju när man är ute i skogen, ute och promenera och leta svamp och sånt, så kan det ju hända att man blir väldigt hungrig. Skogen den suger. Och då, när man är hungrig så kanske man hittar en kanin. Ja, vill man koka den, gör man upp eld, tänker man, nähe, inga tändstickor. Så snopet. Men då plockar man fram den här fiffiga baständan
som jag har konstruerat. Det är nämligen så att här uppe i det här ufsiga här ska man hälla någonting bensin eller någonting som brinner bra. Och här ser ni ett ur som går omkring så under så ner här är en behållare. Och den ska också vara någonting fotogen eller så. Och sen kommer här en liten veke som går runt här ner så och sen hit under detta ängskyddet som jag har placerat här. Och då är det så att vill man få igång denna så tänder man bara den veken och så i det komplicerade alltihopa upp så kommer det unt och fuck, så brinner det. Och så kan man tända sin basa och så kan man koka sin kanin. Hur man tänder denna veken? Var du ordningsman i Boduktiskolan eller? Man får ju ha en till sån här tändare som man tänder den med så. Det är amatör. Nej, jag undrar om jag inte ska ha någonting som är lite kraftigare ändå. Så lagar det bättre att få snitt på allt sammans. Jag fick en liten fundering när jag satt där inne bland gaserna. Man skulle kunna ta och såga av dasset. Se så här. Med dynamit eller något. Och så kan man lägga på ett tak med ett hål i. Så kan man sticka upp huvudet i den friska luften så kan ompan vara där själv i den ärliga luften. Då kan man inte bajsa när det ägnas. Ja, men vad är det för det roliga kära du har med dig? Åh, det är min nya postakära. Så? Ja, så jag inte ska behöva slippa bära den tunga posten. Ja, så bra det. Vad i helvete. Det har gått då. Hjulerna har ju låst sig. Blir det inte fruktansvärt tungt att dra runt på denna kära då? Det är fruktansvärt tungt. Men det är som är det bästa med denna vagnen. Asså? För när man blir riktigt tött, nästan som man svimlar, då simsalapunkus blir det en pall. Med yggstöd så jag kan vila min tötta kopp. Ja, det har gått och du har tänkt igen, du. Eldivna ullskiskor, ja. Jag har tänkt att satsa på det nu. Det är ju modernt med idrott. Jaha, finns det en sån sport? Vadå? Bandy för lama. Marknaden fullkomligen skriker efter dem. Jag tror att marknaden skriker om skatt. Dagotto, vill du skaffa vara den första som åker på dem? Jag? Vill du det? Jag vill kanske få åka först. Så spännande. Jag har aldrig kört dem. Jag har bara satt i kontakten så jag får ström till botten. Så, nu så, varsågod. Jag håller här så inte barkar någonstans. Ska jag ha? Högerfoten där. Titta, den passar. Ja, perfekt. Och här, Dagotto, här har du. En akapparat. Nej, det är ingen akapparat. Det är strömbrytaren. Ja. Du trycker på den och då barkar det. Jag säger åk. Då trycker du på den. Jag måste ställa mig på behörigt avstånd så inte blir olyckor. Det kan du inte stå på gejt. Vänta, jag har ingen hjälm. Jag får försöka lösa. Är du beredd att gå så? Jag tror att det är bäst att jag ställer mig i sån aketställning. Bra. Ja, då räknar jag ner. Ja. 3, 2, och! För jävla vad du gick! Nu vet jag hur jag ska lura kontrollanten. Jag ska bygga en unge och lägga den i barnvagnen. Ja, fattar. Fattar du? Ja. Är det riktigt säkert det? Vi måste bygga en unge
och lägga i barnvagnen. Ja visst! Ja visst! Så slipper ju Akel att föda. Du är otrolig, Dagotto. Men du är inte så dum du heller. Hopp, då var han färdig. Vad är det? Gattis, Lennart. Det blev en liten gosse. Titta, Lennart. Han kan redan stå. Dagotto. Mm-hmm. Dagotto, tycker inte du att den är lite liten? Den syns ju knappt. Jo då, det är den lille som sticker ut där. Han är lite lik dig, men vi får hoppas det växer bort. Dagotto, det måste vara ett större barn. Nej, bättre med ett litet. Under 2 kilo så går han som bev. Sen blir det paket, förstår du, mycket dyrare. Men han syns ju inte. Han kanske är minsta laget. Minsta laget. Jag vill inte ha din hjälp, Dagotto. Jo då. Nej. Nu vet jag. Nej. Vänta bara. Dagotto. God dag. Mitt namn är Ebba Britta. Är det färdigt? Jag kan vara barnen. Nej, för fan. Ja. Nej, nej. Jag kan gåta också. Dagotto! Jag kan bajsa ner. Nej, med begången. Det är väl bebisen av glass? Nej, in med! En liten pilsner då? Dagotto! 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 Det finns ingen barn i barnvagnen. Det är inte färdigt än. Jag håller på att göra ett in i skjulet. Det är mycket arbete, men det blir bra. Tack. Jag tror inte jag vill höra mer. Hej! Och titta, det är pappa Lennart. Vinka på pappa Lennart. Ta väck monstret härifrån. Va? In med till skjulet. Vad gör du? Ta och ta. Matilda? Ja? Varför är telefonen där? Nils-Erik vill inte att vi ska ha telefon längre. Han tycker det blir för dyrt. Ja, det är billigare. Ha den ute. Nej, men jag har ju gömt den för Nils-Erik så han inte ska höra när det ringer. Inte hur? Ja, kan ju koppla väck in klockan. Då hör ju inte jag att det ringer. Nej. Man kan koppla någonting till telefonen som rör på sig. Hur då rör på sig? Ja. Om man kopplar snue från telefonen till en dörr. Ja, och sen är det inget så öppnar sig dörren. Och då ser man... Då ser Matilda att dörren öppnar sig. Men då vet inte ni säkert att det är inget. Bort en dörr som öppnar sig. Dagotto, du är väl snäll som försöker hjälpa till, men det där går nog inte. Tudjemen. Alltså, när det är inget öppnar sig dörren. Är det du som är Inge? Men vad är telefonen? Den har varit på lagning. Nej, Dagotto! Nej, men har du gjort sönder telefonen? Nej då. Inklockan är borta. Nej, men... Dagotto har nämligen tänkt. Alltså, när det är Inge, ycker man i ett snue. Och du en gång. Ja. Och hur vet man när det ringer då? Du en gång. Och vem rycker i snöret? Den som hör till Inge. Och hur hör den att det ringer? Och hur hör den att det ringer? Dagotto, varför ska du på allting? Och hur hör den att det ringer? Nu vet jag.
säger du? Dag Otto har lösningen. Pio, pio, pio. Det ska vara någon som ramlar. Nej, smäller. Ja, för då hör man det. Och då vet man att det är inget. Det är som att prata med en knäskål. Detta får jag fundera lite på. Det är komplicerade saker, sådana saker, ser du. Nu, Matilda, ska vi prova! En! Prova vadå? Två! När det är inget så tänder man stubinen. Tre! Så går till dynamiten. Fyra! Dynamit! Nu ska vi höra det låter. Fem! Nej! Det smäller på elva. Det är han alldeles på bästet! Sex! Nu är det så där skydd! Sju! Hört! Elva! Va? Lennart, det var inte ditt fel. Det är så roligt ut när väggen har asat. Och nej, nu satt ni i seg och puttade och bajsade. Nu får du vara nog med uppfinningar, hör han med. Alltså, detta måste vi bara prova en gång till. Tack, Otto! Ja, men det fungerar, det hördes ju bra. Lyssna nu. Alltså, idén är ju att man ska se att det ringer utan att det hörs. Varför försöker jag förklara detta för dig? Jag tror jag håller på att bli tokig. Man ska se att ingen... Ja, för sa hon inte det? Ja, nu ska jag bara geja det här med telefonen och ingen. Det har jag redan gjort. Tror du? Ja, jag har kopplat relät från telefonen till tändspolen på båtmotorn som ger signal till draghjulet som då släpper fjädern och drar i repet och dörrar öppnas. Och när signalen är slut så slackar det repet och dörra stängs. Det hade jag också äknat ut. Lennart, spring upp till far och ring hit så får vi se om det fungerar med dörren. Spring. Hej Lennart, vänta på mig. Jag följer med. Detta får man ju bara inte missa. Med det med dörren? Inga! Nu ser man tydligt att det... Vad har tagit åt dörren? Oh, Nils Erik, jag har inte sagt upp telefonen. Förlåt mig, men nu... Va? Dag Otto till Inga. Allting fungerar. Klart slut. Du har... Det är så att knyter, säger jag. Det var roligt! Ska jag läsa upp den? Nej, så rolig var den inte. Ja, vad folk tycker om mig får man bara hela på när man är du. Vad sa du? Va? Alltså, ja, vad folk tycker om mig får man bara hela på när man är du. Och då hörlar man inte det heller. Där sa du ordet. Heller? Här ska jädra med dös. Jädra med dös? Sten Henrik hjälpte Matilda att sätta ut en rejäl livförsäkring på mig. Det vet jag. Plus att hon var säkert en massa pengar av gubben när jag är borta, fattar du? Jaha. Sen återuppstår jag på något vis, fattar du? Vänta lite! Jag har ju en tvillingbror i Amerika som är du. Men det ändrar vi på nu. Vi säger att han lever och är på väg hit. Och så dör jag på något vis. Och så kommer jag tillbaka som min egen tvillingbror, fattar du? Ja, vänta här. Hur får vi liv i honom då? Smaka på den du. Nu ska vi nog inte belasta din hjärncell för hot dog och tog. Nej, det får vi passa oss för. Nu tar vi det här från början.
Alltså, du ska bara hjälpa mig och dö. Nej, det är en olycka. Nej. Eller förgiftning. Fy. Eller mord. Mord? Nej, men jag ska inte dö på riktigt, bara på låtsas. Jag kanske bara lägger mig i skogen och ruttnar bort. Ta då med dig soporna när du ändå går. Jag har funderat lite på vad du sa, men jag kan icke få ihop det. Det där med du, Annette. Du? Drunkning får det bli. Ha? Drunkning, det blir bra. Och det ska ske mitt under kalaset så att alla blir vittne. Vad är det för kalas? Alltså, Matilda har sett hem med kalas, du. Jaså, så ni ska ha kalas? Ja, du är bjuden där, Gotto. Ja, det är bjuden där, Gotto. Vad sa du? Jag bjuder på kalas. Ja. Då ska man på kalas, tror jag. Vi sätter igång mitt under kalaset. Ja, är du ledig ikväll, Dag Otto? Nej, jag ska på kalas. Ja. Du och jag går och pinkar. Och sen vet du, så råkar jag trilla i. Trilla i pinket? Nej. Joa. Och så ser du det och så kommer du tillbaka och ropar Nils-Erik har drunknat! Nils-Erik har drunknat! Nils-Erik har drunknat! Nils-Erik har drunknat! Och den där, hur kommer du upp igen då? Vadå? Du kan icke simma. Nej, men jag ska inte hoppa i Joa. Är det jag? Nej, du tar den stora stenen som ligger i vågkanta och så puttar du i den så det plaskar. Ja, ni gick? Ja. Jag ska på kalas. Ja. Ja, Dag Otto kommer med på kalaset, det går la bra. Och det går fuktansvärt bra. Har ingenting för mig idag. Han får hålla lite bättre ordning på sina brev, Dag Otto. Tror du det? Ja. Det där brevet som jag gav Nils-Erik idag, det måste ju ha kommit för flera veckor sedan. Och har hon hittat det bruna brevet som Josefin Egon var så irriterad på? Nej, det brevet som han gav Nils-Erik idag. Vad är det för brev? Det är från min bror. Vem? Hans tvillingbror från Amerika. Ah, han som ska dö. Nej. Att han kommer hit och hälsar på. Just det. Jaha, det är där själva pinkningen kom in. Adjö med dig, Dag Otto. Adjö. Var ska jag henne? Ja, du får gå hem så du kan komma hit igen. Ja, jag måste gå hem, annars kan jag inte komma hit igen. Dag Otto, är allt klart för kalaset nu? Till kalaset? Mm. Sköt inte Matilda det. Hör upp nu och lyssna noga. Annars kommer jag trycka ner dig i skor så fötterna kommer ut som köttfärs och skosnöre, hör du? Köttfärs. Du och jag går och pinkar. Du puttar i den stora stenen i vågkanten så det plaskar. Sen kommer du tillbaka och ropar Nils-Erik har drunknat, Nils-Erik har drunknat. Repetera. Nils-Erik? Mm. Tänk om jag inte är pinknödig då. Du ska ju inte pinka på riktigt. Tror det. Vad gör du nu efter låtsaspinkinga? Då välter jag i stenen. Och så kommer jag tillbaka. Och så uppar jag. Nils-Erik har dunknat. Och sen kommer du tillbaka som din tvilling. Precis. Jag har fattat detta nu. Vänta lite. Vänta lite! Det är en grej som jag glömt. Jag måste ju ha andra kläder när jag kommer tillbaka som min tvillingbror. Har du kläder du kan låna mig? Bra. Du vet, sen är det som... Nej, men fan! Inte dem! Ta på byxorna! Det får du göra själv! Det måste ju vara andra kläder som Matilda inte känner igen, fattar du la? Som Matilda inte känner igen, ja. Ja, har du såna? Ja, får jag gå hem och leta? Ja, just det. Gör det. Och du, lägg dem upp på stubben på betesvallen. Stubben med betesvallen? Just det. Och du, är det rakkniv?
En A-kniv med. Och du. En koffert. En koffert? Ja. Koffert och A-kniv och stubbe och betes. Nej, nej. Nej, då skit i motorcykeln. Tudde. Ja, ja. Det kom ju där och stod. Jag är lite sen för jag skulle... Ja. Nu ska jag och Dag Otto gå och pinka. Han kan väl få en sup först så han slipper pinka luft. Nej, men brödet. Nej, du får inte följa med. In där. Jo. Vi ska bara... Vad gör du här? Det skulle ju vara inne där, sa jag ju. Vad är Dag Otto? Vi ska bara ner till och pinka på det djupa stället. Det skiter vi i. Gör nu som vi har sagt. Men Erik, vad blev brödet av? Det ligger i köket. Nej, jag kan inte hitta det. Det kan jag hjälpa dig med. Det kan du inte. Jag har helt ingen köksting. Så hoppade upp med hoppukoppen. Åh, lilla Inga. Jag hoppas att sillen ska smaka. Ja, så den inte vänder och kommer tillbaka. Här du. Tack. Vad var det som plaskade? Det var en sten. Vad var en sten? Som jag och Dag Otto skulle hjälpa med att rulla upp till betesvallen som antagligen kom i tillbakarullning och råkade därpa i Joa. Var det så, Dag Otto? Just det, så var det. Och varför skulle stenen upp på betesvallen? Jo, för att vi kan... Han kan väl prata för sig själv? Jag tyckte han låg bättre där. Jag sa att han inte skulle amla i vattnet. Och nu ligger den i vattnet. Nej, vänta lite. Fan alltså. Jävlar. Nej, vad fan det är. Ja. Nu har jag sett de två största idioterna i världshistorien på nära håll. Åh, det var en gång. Vad? Nej, inte nu. Jag är uppe upptagen här, så det... Kom. Men det kommer ju Dag Otto. Och motorcykeln har inte fått igång idag heller. Ja, vill du inte bumma så vill du. Inte vill du jävla så vill du. Har du min tidning? Ja, nu har jag det här tiden. Alltså han går inte igång? Ha? Motorcykeln. Nej, kan man ha smuts i avgasningsuret. Du inte lämnar in den och får den reparera då? Ja, det blir inte lätt. Tiden är för knapp. Tar ju minst en dag för den lagad och så länge kan jag inte vara utan min motorcykel. Det är postadags. Alltså, Valdemar. Ja, nej, jag har inga brev till honom idag heller. Ja, och någon tidning ska han väl inte ha? Nej, jag lånar ut om Matilda. Jag lånar ut om Matilda. Ska vi se sådär, ja. Oh, hej! Vad är det då? Oj, jesus! Gläfser du på husse? Dårar det inte igår? Jag vill ju inte bumma så vill du, inte vill du jävla så vill du. Jag har tänkt på det, Dag Otto. De flesta gårdar på ditt distrikt, de ligger längs med åna. Va? Ja, att du inte skaffar dig en båt istället.
båt. Ja. Åker man inte jag sitta där och paddla hela dagarna. Jag menar med motor. Jag råkar ha en dylik som jag inte håller på. Tror du det? Ja, den ligger där. Det är det. Den? Ja. Bara för att det är du, Dag Otto, då ska du få den för en ringa peng. Tror du det? Mm. Motorbåt? Ja, just det. 50 riksdaler. Asch, det är billigt. Tog en sedel av min portmonnä, aldrig skådat. Vad har din portmonnä skådat då? Alltså, ja, nå lite så. Ja, 10. Det blir bra. Tror du? Kött båt? Dag Otto kapten? Vänta, hur får man den att bumma då? Ja, det är bara att rycka i snöret så börjar det att pottra. Säg inte så. Nej, men vad gör Dag Otto med den gamla båten? Nej, nu får jag skynda mig hem. Nu vill inte den starta heller. Ja. Vill du jävla så vill du inte bumma så vill du inte. Dag Otto, ska han ha igång den gamla båten? Ja, men jag har köpt Valdemar billigt. Åh, hej! Ja, Valdemar? Nej, men det är inte Valdemars båt det. Tror du? Men det förstår han väl, att hade det varit Valdemars båt så hade det ju inte lugget här i vår vik. Då hade det ju lugget i Valdemars vik. I Valdemars vik? Har sin båt i Småland? Lyssna lite då, Otto. Hade det varit Valdemars båt så hade... Och Valdemars vik ligger i Östergötland. Har han sin båt i Östergötland? Nej. Ja, men han har blivit lurad. Förstår han inte det? Tror du det? Valdemar har lurat honom. Har Valdemar lurat mig? Lurat Dag Otto? Visst, det här var ett brev han skulle ha. Valdemar kom med det. Det är han ut post nu också. Nej. Tror du det? Tror du det? Är det inte motorbåtsförsäljaren? Dag Otto? Värst vad du ser karsken ut. Man blir stark i armarna av att ycka ett motorbåtsnö. Hör du här, Dag Otto? Det blir ett litet missförstånd med den där ringebåten. Tej, du snacka. Ja, men jag trodde att... Du trodde och trodde och trodde. Jag visste inte... Passa du dig, Valdemar. Här har du dina 10 riksdaler. Jaha, så han vill köpa tillbaka båten. Ja, och det kanske kan sega. Då kostar han 12 riksdaler. 12? Varför då? Varför är du din bluffkung? Ja, men var det inte 10? Kan hända det var, men priset har stigit. 11. 12 riksdaler, annars får du vara. Jaha, ja... Då får det lava, tror jag. Som du vill, jag är inte lätt lurad om du trodde det. Då är vi kvitt då. Just det, där fick du så du fes. Låt det här bli en läxa, Valdemar. Det är Nu har du överträffat dig själv. Hade du tävlat mot Harry Snell så hade alla hunnit cykla jord och runt innan du hunnit härifrån till dasset. Begrip inte, jag tampar och tampar och tampar. Dag Otto! Du har ju vänt drevna fel. Du har ju vänt dreverna fel. Tror du? Vänd alltihop tvärs om. Jaha. Nej. Vad var det lagat? Nej, men Dag Otto, har du stearinljus på cykeln? Bakljus. Tänd dem då så får de eld i röven. Nej, vad det var det.
Ja, yes. Kan undra om det finns någonting som man kan ha Dag Otto till? Jag vill du inte bumma så vill du inte, vill du jävla så vill du. Dag Otto, att han inte köper sig en häst istället för den där motorcykeln. Tror du det? Ja, men en häst den startar ju alltid. Tror du det? Dag Otto till häst. Ponyexpressen. Ja, Josef är negon, har väl en liten häst, den kanske jag kan köpa bil. Ja, det kan han säkert, för Josef har så många så. Ja, den lille biba, den lille biba. Kloppet till kloppet till kloppet till kloppet till kloppet till kloppet. Nej, men titta på Dag Otto. Nej, det är åsna. Nej. Så att det mår åt om man skaffar en häst. Nej, nu ser han inte skillnad på en åsna och en häst. Åh, oh, hej! Jaha, nu vill inte den starta heller. Nej, ja, vill du inte bumma så vill du inte, vill du jävla så vill du. Vad nedans häst ju var svårstörtad. Dag Otto, det är en åsna. Tror du? Ja. Ja, men det ser han väl att det är en åsna. Musik. Mm. Detta var en utten dag. Så ja. Så ja, japs. Ja. Det var som jag visste att jag såg. Det var alltså bensolaget som var slut. Det brukar kunna vara så. Och det kan jag ju säga till alla er där ute att kör aldrig några motormaskiner utan bensin. Nej, för då skär de sig sönder och samman. Det blir ledsamhet och det kan bli dyrbart alltsammans. På tal om dyrbart förresten så har jag köpt en häst. Jag har inte bara köpt den, jag har sålt den också. För jag kom på det att man kan inte ha hästar i knät och gosa med dem. De nyps, mackarna, det går inte. Utan jag sålde den till Valdemar. Och han stack iväg med den och tyckte det var bra och jag var bra. Alla var nöjda och glada. Igår kom han tillbaka. Nej, nu ska jag ha pengarna tillbaka, sa Valdemar. För hästen har dött. Jaha, nu sa jag till Valdemar. Det ska jag säga, det har den aldrig gjort innan. Då fick han så en fes. Men en sak ska du äta. Det finns de som är dumma än du, som har lurat mig. Du kan hjälpa till att städa lite? Jaha. Ja. Valdemar, där fick du så du fes åt andra hållet. Det var roligt. Vad gott då? Ja. När Gud delar ut hjärnorna, då satt du på dass. Gjorde jag det? Vilken färg ska jag ha på mina badbyxor? Gröna eller öda? Det är nog bäst att du provar dem. Nej, det behövs inte. Det behöver jag inte. De här gröna de har jag lånat av Ickard. Asså? Och de här öda har jag också lånat av Ickard. Vi har samma höftmått. Jaha. Ja. Han hade Åsa. Ja, men det... Så fula! Asså? Åsa med små pickar på benen och en stor pick här fram. Säger jag att du ska komma närmare så är det lika bra att du kommer så nära det bara går. Hur det? Jo, men för nu är det jag som är herre i huset här. Mm. Jo, har du sett far nere på? Vänta, jag ska bara känna lite på flug. Men slut! Jag ska bara lite på... Han, inte som du, han tycker omgöra med kvinna. Så äckligt. Ja, ibland är det rätt så spännande att känna Dag Otto. Ja. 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 Vi ses när vi åkas. Ge underbart!
Shh.